Till julen så är en av mina största nöjen att leta presentpapper med snygga mönster. Och mönster, det kan du ju använda på så mycket mer, till exempelvis julkort. Jag ska visa dig hur du enkelt skapar ett upprepande mönster med funktionen Upprepa. Upprepa kom till Illustrator på datorn under året, så om du inte har den se du då till att skaffa hem den senaste versionen av Illustrator. Jag börjar med att skapa ett nytt dokument. Jag väljer Arkiv nytt. Jag ska skriva ut på papper hos ett tryckeri så jag väljer Utskrift. och Då blir mitt dokument anpassat för tryck och jag behöver faktiskt inte göra några extra inställningar. Jag skriver in rätt storlek, 150 x 100 mm. Klickar på Skapa och det är dags att börja. Nu har jag mitt dokument och jag är redo att börja skapa. Jag har lagt till de juliga illustrationerna som jag ska använda till min rityta. Jag markerar alla objekt som ska ingå och väljer Objekt Upprepa stödraster. Och jag får direkt ett mönster. Men det här det är ju inte klart, utan nu börjar det roliga. Dags att bygga mönster. I panelen Egenskaper så kan du bland annat ändra mellanrum mellan rader och kolumner för att få ett luftigare mönster. Du kan lägga på en förskjutning mellan kolumner eller rader. Med tegel efter kolumn förskjuts kolumnen ett halvsteg, medan med tegel efter rad så är det raden som förskjuts. Med den här förskjutningen så får du lite mer variation i ditt mönster. Det som förskjuts är alla dina objekt som du har lagt till. De ses som en grupp. Jag väljer tegel efter rad. Nu så ska jag placera ut alla illustrationer och då kommer också mellanrummet att ändras. Så jag börjar med det här arbetet direkt. Och för att göra det så måste jag ta mig in i ett isoleringsläge. Jag dubbelklickar på mitt mönster och kommer in i isoleringsläget. Och nu är det alltså bara mitt mönster som jag arbetar med. Du kan bara arbeta med de illustrationerna som du har lagt till. De andra det är bara upprepningar av de här. Så om de blir markerade när du klickar på dem, då kan du arbeta med dem. Händer det ingenting, ja, men då är det faktiskt inte originalillustrationen utan du får leta vidare för att hitta den. Och när du flyttar så justeras ju mönstret automatiskt och det är det som är så supersmidigt med den här funktionen Upprepa. Och hur du ska flytta det kan ta ett litet tag att klura ut. Men du kan tänka att det som upprepas det är en rektangel. Och så länge du håller dig inom din rektangel så påverkas exempelvis inte mellanrum mellan rader och kolumner. Men lägger du så att en vissling placeras på samma ställe men utanför rektangeln, då måste Illustrator göra rektangeln större för att skapa den här upprepningen. Och då får du ett större mellanrum mellan kolumner och rader. Så jag försöker alltid hålla mig inom den här rektangen. Nu är det dags för mig att arbeta vidare. och Jag markerar en illustration och så kan jag flytta den till en ny position. Eller så kan jag välja att omforma den. och Då ser jag till att hålla skift nedtryckt så att proportionerna bibehålls när jag ändrar storleken. Vill jag rotera illustrationen så håller jag muspekaren strax utanför tills jag ser dubbelpilen. och Nu kan jag rotera illustrationen. Ofta när du arbetar med mönster så ser du att du kanske behöver lite fler kopior än du tänkt från början. och Det är enkelt fixat. Jag markerar en snöflinga. och Sen så håller jag Alt eller Option nedtryckt och drar ut en kopia. Den här kan jag då flytta till en ny position och omforma så att den passar mönstret. Jag tänkte att jag skulle lägga till en text till mitt mönster. Så Jag väljer textverktyget skriver god jul och med markeringsverktyget så markerar jag textrutan. Och nu så kan jag välja textfärg, och teckensnitt och teckenstorlek från egenskapspanelen. Och Tack vare att hela textrutan är markerad så slår alla de ändringar jag gör igenom på hela texten. Jag börjar med att byta teckensnitt. Jag tror det här blir bra. Och så väljer jag också en annan textfärg. Då väljer jag Utseende, Fyllningsfärg och Via paletten. Så justerar jag reglagen så att jag hittar rätt färg. Ja, du såg vad som hände när jag la till texten, mellanrummen ändrades. Så jag får justera vidare så att mönstret blir som jag vill. Så jag ska jobba vidare med det här. Nu så är jag klar. Om jag vill så kan jag alltid gå in och göra ändringar senare. Men nu så dubbelklickar jag på en tom yta och kommer då ur isoleringsläget. Ja, nu är det bara lite finlir kvar. Och jag börjar med att lägga till en bakgrund. och Det gör jag med rektangelverktyget. Jag väljer den och drar ut en rektangel så att den täcker hela ritytan. Det gör inget om den blir större, för det löser jag när jag sparar mitt kort. Nu så ska jag ändra fyllningsfärgen i egenskapspanelen. Och för att göra det så väljer jag Fyllnadsfärg under Utseende, väljer Färgpaletten och så justerar jag de här jag reglagen för att få rätt färg. Och medan den fortfarande är markerad så väljer jag Ordna igen i egenskapspanelen och lägger den då underst. Ja, Nu så är kortet klart. Och Sista steget är att spara ut en fil för att skicka till tryckeriet. Och Då väljer jag Arkiv Exportera Exportera som. Jag ger dokumentet ett namn och väljer filformat. Jag väljer JPEG den här gången. För att inte delar av illustrationen som ligger utanför dokumentet ska komma med så väljer jag att använda Ritytor. Nu så sparas bara ritytan som då har rätt storlek. Jag väljer alla om jag inte arbetat med flera, för i så fall väljer jag rätt yta. Nu så trycker jag på Exportera. Här så kan jag ändra olika inställningar. Jag kan till exempelvis ändra upplösning och vilken färgprofil du vill spara ditt dokument som. Jag valde ju redan från början att anpassa mitt dokument för tryck så jag ändrar ingenting. Om du är osäker så står det ofta i tryckeriets FAQ vilka inställningar du ska använda. Det Jag ser till det är att jag bäddar in en färgprofil och så trycker jag på OK. Nu så kan jag skicka den här filen till mitt tryckeri och bara vänta på att julkortet ska komma. Så här smidigt är det att skapa mönster i Illustrator. Och nu är det bara för mig att skicka iväg julkortet för tryck och att invänta julen. Lycka till med ditt kort och jag önskar dig en riktigt fin jul!